Känner du dig trygg när du ser polisen? Nej, skulle jag inte påstå faktiskt. Varför då? Det känns som att de inte får göra deras jobb faktiskt. För ungdomar som kommer på och attackerar. Ja, jag känner mig trygg för då vet man att de finns här om det skulle hända något. Ja, de är väl här för att skydda oss. Som tjej känns det ganska tryggt att ha polisen nära. Jag märker inte om de är där. Alltså, det är inte så att jag tänker på att polisen är här. De poliser jag har mött liksom, av eget erfarenhet så har de varit snälla och så vidare. Men det kan hända så här enstaka som liksom möter dig på ett annat sätt beroende på vart du kommer ifrån. Jag satt så här vid bänken och sen går de mot mig så här jättedryga. Så jag hade händerna i fickan. De bara, ta ut dina händer från fickan. Och sen liksom tog de mitt personnummer och sådär. Jag har flera kompisar som har blivit utpekade bara för att de inte är svenska. Så det tycker jag är helt sjukt. Jag skulle springa till busshållplatsen. Men det var mörkt och jag är mörk själv, förstår. Så kom en hel polisvagn eller vad det är, efter mig. Och de körde ju så sjukt fort och de kom bredvid mig och de sa, var ska du? Och jag tänkte att jag ska gå till busshållplatsen. Vadå? De ser oss som det är de här kaosbanen. De går och mundrar en bara för ingenting ibland. Till exempel jag går ut med Adidas här i Vällingby. De ser mig direkt som en kriminell kille liksom. Mm. Om man är typ ett gäng tror jag. När jag är typ med mina vänner eller någonting. Då kan de alltid stå nära eller kolla på. Ifall du var polis, hur skulle du vara? Som med alla arbeten. Man får vara professionell och tänka att man representerar det företaget man jobbar för. Liksom. Då har inte ens egna åsikter så stor betydelse. Men sen om situationen ökar och situationen blir stressig, då är det klart de blir stressiga också, de är människor. Men det gör det såklart inte mer acceptabelt. Ja, jag skulle inte peka ut någon bara för hur den går eller hur den är klädd eller ursprung. Liksom. Utöka eran kunskap om andra människor som har olika bakgrunder. Till exempel om det är mer typ polisen som är invandrare eller polisen med sjal, man känner sig mer välkommen kanske. Polisen ska ju skydda oss oavsett om du är mörkhyad, om du är vit eller mörk, orange, vad det än är. Det känns jobbigt jag är liksom född i Sverige också, så jag tycker jag förtjänar att bli mött med respekt liksom som alla andra.